Då ska vi se om den här triangeln är likbent. Och då är det så att i en likbent triangel finns två sidor som är lika långa. Och en likbent triangel har lika stora basvinklar. Så jag ska se om det finns två stycken vinklar som är lika stora. I en tidigare uppgift så tog vi reda på att den här vinkeln, den var 90 grader. Så jag har olika stora vinklar i den här triangeln och då kan den inte vara likbent. Jag skriver att alla vinklar är olika stora. Därför kan inte triangeln vara likbent. Så det här är alltså falskt. Så.